Hobbreit, det akkurat det rätta till tøyen som hei hugsat at arbeidt vi menneskjon, mentanar, milan, omkronslea, samskipa tiltøk, arbeidt i milenon, allt som omkrongsvegna hever vi samskifte med mennesker å gjøre, etla at skilja hvordan samfunnet rikker. Jeg valgte Hobreitna til at jeg alltid damer vel at lære nytt mål og lære mentene i London. Jeg valgte Hobreitna til at damer vel det målslige. Jeg har alltid passet best inn det målslige alltid. Det er veldig godt. Det er spennende å lære. Jeg har vi franskt og tyskst. Det er spennende å lære det. Og jeg slipper å ha franskt av A-støye, så jeg har det 3 årene. Det er sin erbjørn, det er kjent til å lære spanskt og sørt. Det är inte så att man behöver tåla och sånt. Annars alltid det är gott. Gå samman allt lösen och väldigt gott. Man lär någonting för att känna ordentligt hyggligt och väl inrättat och hemligt på något måte. Skulle skipas för nytt tilltag och sånt. Jag har varsler och så är det minst färmångsstämne. Vi flashen ganska biograf eller försäljelse. Nu har vi alla breddar till som och välfärdsne så vi vet blanda samman så det är imisk folk och imisk intressen. Man är inte bara av sin egen bredd. Det är superfint folk och mega och lärare. Och ja, här är det lätt. Man tror mig väl att vara samman allt. Fjällbrötna. Och den Jorbo. Lärigt.